Ja, hejsan alla. Ska jag försöka sjunga en sång? När jag var en liten pojke så gick jag alltid i söndagsskolan varje söndag. Halleluja! Prisa Gud i höjden. Halleluja! Tack Jesus för jag alltid får be till dig. Tack Jesus för att du helar människor som är sjuka och hjälper människor på olika vis. Tackar dig Jesus, för du är så underbar. Du är min fader, halleluja. Ut en liten sväng så är du alltid med mig Jesus, halleluja. Och vi ber varje dag till dig Jesus två gånger om dagen. Mår så bra så ber vi till dig Herren Jesus, då blir vi glada igen, halleluja. Prisa vår Gud i höjden.